Jag Okej, är jag på kör. trappan ner mig nu. Okej. Nu är jag rädd! Du dog. Nästa gång, nu kör vi. Jag Alltså, hoppar. kan det vara bort? Nu hoppar jag. Igen. Jag bara bort vattnet. Let's go. Jag Kom klarar här! det, jag klarar det. Sen jordblocket där. Okej, han hoppar från jordblocket men Ja, där uppe nej. är till high limit. Ja, vänta. Jag ser ut lite där och raketer. Jävlar, Vi kör jag... 3, 2, 1, hopp. Jag hoppar. Jag faller, Du jag ser faller, den! jag faller. Du klarar det! Han Jag hoppar. hoppar. Jag hoppar. Nu flyger jag neråt. Kom igen Sara, kom igen Sara. Kom igen Sara. Jag är bäst. Jag är bäst. Wow! Varför vill du inte hålla